are heading for a meeting here in downtown. But before that, we're gonna go visit locals and have some lunch. Try it out, see how it tastes. Try du behöver inte prata engelska. Måste jag inte? Nej. Får du dricka så här direkt eller? Ja, ja. One out of five. What do you think? Oh, på riktigt. Jävlar vad god. Den är inte så stark. Tryck, men är inte för stark. Den slår inte igenom rakt igenom. Och fem. Ja, den får nästan en fem. Nej, ah, men den får en 4,7. Nej, den här var riktigt god, på riktigt. Some lunch, now heading for the meeting at a place called Panagora. Front. Wow. Number two. Perfect. I get enough time to recharge everything I got, especially the batteries, cell phone.